Välkomna till Geovloggen som är ute nu på ett helt galet äventyr. Vi är liksom ute och vandrar på årets varmaste dag. Nu är temperaturen uppe i 30 grader. Det är helt galet om man ska ge sig ut i skogen då. Det svalkar liksom inte ens bland träden. Men ja, vi orkade inte sitta hemma så vi gav oss ut helt enkelt på ett äventyr. Vi ska logga lite cacher som vi behöver så olika DTs på. Så där ska ni få hänga på nu, så drar vi in i skogen. Det är så varmt. Men vi är 30 meter ifrån en cache. Oj. Nu ska vi se. 16 meter. Kan det vara de här stenarna kanske? Kan det vara gömd bland dem? Och inget där. Vi får gå upp i terrängen och titta. Jag ser något. En typisk geogömma med massa pinnar över. Här. Är det någon som har renoverat hemma? Ja. Väggfärg matt. Stiligt. Undrar vad de har målat om. Hallen, vardagsrummet. Jag vet inte. Där har vi den. Det är jättevarmt. Och vindskrivna och klara, så ska jag bara återställa den ner där. På med den där. De har gjort så här jättefint 3D-printat lock för petröret. Fiffigt. På med locket. Så återställer vi den där och gömmer den där under den där pinnen så det inte syns. Så, ska vi ta oss i den där riktningen och logga en T5. Rakt ut i terrängen bara. Man kan ju undra varför man gör det här på årets varmaste dag. Men man kan sitta vid en vacker sjö och bara fundera på livet. Så man trampar här ute i kalhygget och ska leta efter en plastburk. Men det är väl trevligt det också att komma ut lite. Nu ska vi se, vi är ganska nära här. Någonstans ska vi vara. Och det är ju en T5. Så den borde sitta en bit uppe i trädet. Där uppe i björken sitter den. Och jag tror att den här cachen är en large cache. Och det där är inte en large. Så jag tror att det här är delsteg i den här cachen. Man ska hämta information därifrån som sen tar den till slutcachen som jag tror inte är så långt härifrån. Borde vara på sin höjd 100 meter. Men vi ska fiska ner den här och ta fram informationen så går vi vidare mot slutet. Då har vi fått fram informationen vi behövde för att ta oss till slutet. Och nu ser jag att jag har 20 meter kvar. Och det pekar ut på en stor sten i träsket. Nämligen den där stenen där. Jag hoppas på att det inte är blött. Ja, det känns ganska torrt. Nej, det är fuktigt under. Försöker gå på de här ställena där det är lite högre. Snart över. Där är det något. Hur kommer jag dit då? Jag klättrar upp på stenen. Jag har den. Här är den ju. Åh, jag är så varm. Får lite vatten i det träsket att bada i. Men ska ta och dricka lite när jag kommer tillbaka till ryggsäcken. Den där borta. Där och där. Så där. Inskrivna. Återställ. Vi tar oss tillbaka. Det är blött. Och det är högt här också. Jag tog mig över. Ja. Nu går vi tillbaka till bilen och åker till nästa. Bilen åt det hållet va? Nu ska vi ta oss an nästa utmaning. Det är så jäkla varmt. Det är runt 25 grader just nu.
Och vi har ju kört en liten stund här nu. Det här är en 4-4. Där har stegen på min axel. Oj, oj, oj. Kommer jag klara det i den här värmen eller kommer jag svimma? Ja, det återstår att se. Vi ska ta oss igenom en terräng här som är fylld av ormbunkar. Ända upp till knäna. Och längst där borta är ett avhugget träd och på den hänger cachen för jag ser den härifrån. Där borta är den. Och här ska vi gå igenom. Oj. I det här höga gräset kan det nog både finnas ormar och fästingar. Så att det gäller ju att kolla sina ben sen när man kommer ut tillbaka till grusvägen. Nu är frågan om jag ens behöver stegen. Jag kanske kan klättra upp på den här stenen. Ja, det kunde jag ju. Jag är lång så det går ju. Det är fasen vad varmt det är. Att bära en steg i den här värmen, de där 100 meterna från bilen, kändes ju extremt onödigt nu när jag kunde stå på den här stenen. Ja, jag vill se om jag kan skriva in oss. Fy fasen. Där. Ja. Såg lite snyggt. Kanske inte var det snyggaste jag hade skrivit, men man ser vad det står i alla fall. Det är huvudsak. Bara stoppa tillbaka den. Där. Stänga locket. Och gå vidare till nästa äventyr. Vi ska följa den här vägen bort. Oj, oj, oj. Bara att bära tillbaka stegen då. Och ta sig igenom ormarnas rike. Bort med er. Usch! Jag vill inte ha er här. Bort! Bit mig inte! Och flugor är det också. För ju svettigare man är, desto mer älskar flugorna. Ja, då ska vi tillbaka till bilen, dricka vatten och så drar vi mot nästa cache. Vi har stannat till mitt ute i skogen. Karisen är ute och loggar där medan jag sitter kvar här och kyler ner mig lite för det är så fruktansvärt varmt där ute. Hon är där borta i terrängen. Men jag är ju inte själv när jag sitter här i bilen utan jag har ju typ 50 flugor och annat flygfän i bilen. De är liksom överallt. Så fort man öppnar dörren så bara kommer de in. Och så får man dra ner rutan och vifta ut dem. Och sen så kommer de in igen när man öppnar dörren vid nästa cache. Det är en riktigt tuff geocaching-tur nu. Men jag tänker att ni kommer få följa med på en sista cache innan vi avslutar. Och gillar du äventyr så tycker jag du ska ta och prenumerera på kanalen. Ge mig en tumme upp också, det är schysst. Skriv gärna en kommentar, det är lite gulligt, så blir jag glad. Alltid kul att höra vad ni har att säga. Men nu är de snart tillbaka så vi ska åka vidare. Jaha, nu har vi tagit oss in i skogen och ska ta den sista cachen för den här videon. Och jag har med mig metspöt för att det är en T5. Så troligtvis ska vi fiska ner någonting som ger oss vidare instruktioner på slutet där. Jag behöver kolla vart jag ska någonstans, det är en fördel. Det är liksom 50 meter kvar rakt ut i skogen. Där tror jag att jag ser något. Det här kommer bli jobbigt. Inte bara på grund av värmen. Utan för att den är jättehögt upp på en stor sten. Kolla. Ser ni där uppe? Där uppe på stenen. Hur ska jag ta mig dit? Jag har ju ingen användning av spöt. Jag behöver klättra eller något för att komma upp till den där uppe. Den är högst upp på den där stenen. Jaha. Hur ska det gå till? Ja, jag vet inte hur det ska gå till. Jag tänker att vi klättrar upp på den här stenen först och sen upp på den. Ja, det är bara att ses upp. Här tror jag vi börjar ta oss upp på den här stenen. Det var ju enkelt. Nu är bara frågan. Ska vi ta oss upp till den där? Det blir nog svårare än så. Det är mossa och skit också. Det kommer ju halka av mig. Jag tror inte det där går. Frågan är om jag kan använda fiskespö för att peta med den. Jag hittade en pinne.
Jag fick ner den. Jag vill bara fråga hur jag ska få upp den. Det får bli ett senare problem. Nu ska jag ta och skriva in mig i alla fall. Inskrivna och klara. Nu är det bara ett litet problem då. Hur ska jag få upp den här igen? Kanske kan gå så här. Kan gå. Yes. Det var allt för det här galna äventyret. Jag hoppas vi ses snart igen på nya äventyr. Och ni, glöm inte att prenumerera, ge mig tumme upp och kommentera det här extremt galna äventyret. Så hörs vi snart igen. Hej då!